Vet du vad min mamma sa? Idag kör vi värsta produktionen. Hardcore. Superhjälte-style. Låten heter Superhjälte-ideal. Det är one of the classics. Pantamera-låtarna i min egen tolkning. Som handlar om att bli vardagshjälten vi alla drömmer om. En sån som räddar varje stad, som filmerna på tv. Det är vi två, Herran och Elti, som regisserar och producerar detta. Och så allt det här gröna ska bli någon framtid, storstad, New York, Singapore. Nej, det är Shanghai. Singapore, sa jag. George, kan du komma... Hur känns ljuset? George, kom lite närmare. Så, nu. Ser du ljuset på mitt ansikte? Ja, okej. Bra. Idag ska vi filma alla green screen scener, alla hoppscener, så vi har Selen där, stuntgruppen och vår stunt double Nina som är där också, så ska vi plåta alla de scenerna. Och sen imorgon så kör vi med flickan och Mira och mamman. Så nu är det dag ett och han håller på riggar. Vi ska börja räcka om en kvart. Och just nu håller Mira på att sätta på sig, fixa håret, fixa sin kostym. Det kommer bli galet, det kommer bli galet. Ändå stadigt där. Den är bärande. Tjena, jag heter Carl. Jag är ljussättare på den här reklamen, Pantamera. Man måste sätta jämnt och mjukt på green screen så att de kan kia ut allting. Hur många lampor har du hemma? Hur många? Alltså typ 20 stycken. 20 stycken? Och jag har kontroll över allt. Oh! Det blir värsta fest. Sen, du är inbjuden. Oj, tack! Tja, jag är B-foto. Jag är Artnar. Vi kommer filma lite reklam för Pantamera. Mitt roll är att allting ser clean ut. Sharp. Det är min assistent. Tjena, Carl, C-foto. Jag är den som fixar klappan och fem första. Och så smiter man undan mars. Så till att batterier och kablar och monitorer funkar. Vet du vad min mamma sa? Pantamera. Jag heter Johan Ranner och jag kommer från stuntgruppen och är stuntkoordinator på den här produktionen. Och då sköt jag specialeffekterna, alltså stunteffekterna, att hon ska flyga med lin och riggning och alltihop. Att det funkar som det ska, att det blir snyggt. Vi har riggat upp en linbana för stunttjejen som ska göra ett långt hopp. 3, 2, 1, 0! Ja, bra! Lyft knäna också. 1-0. Men jag är Frisos dotter i In the Incredibles. Men jag har precis hoppat mellan två skyskrapor här i Panther City eller något. Jag vet inte. Jag håller på att rädda världen. För det är pant som flyger omkring där ute som jag ska hitta och liksom panta. Jag tror inte mänskligheten förstår vad jag gör för dem. Idag spelar vi in en reklamfilm för Pantamera. Jag ska spela mamma till Mia när hon är barn. Och hon spelar så Stina som sitter bakom mig. Jag heter Stina. Jag spelar Mira som liten. Är det du som ska bli superhjälte?
Har du gjort någonting sånt här förut? Ja, jag har spelat in en reklam tidigare och en serie. Vad var det du fick göra i fredags? Det var väl mest dansa och liksom sjunga med och artikulera. Vet du vad min mamma sa? Fanta mer av det du ger får du tillbaka. Fanta mer är det inte genial. Fanta mer av barnens hjälte rädda dag. Och det ville bara leva. Det ser skitbra ut. Alltså allt är perfekt, det är helt sjukt. Jag hör dig om du trillar. Lugnt, lugnt, lugnt. Är det bra? Skitbra. Tack. Chill. Alltså, det här jobbet. Du fattar inte. 3, 2, 1. Måns. Fara. Upp och le. Och så håller vi den där. Tack. Filmerna på tv.